Mencayo.
Bankåren, jag hörde nästan inte. Jag tänkte köra hem ikväll. Jag hänger och gör en spelare. Kom igen i Sverige! Kom igen i Sverige! Vilka här? Yes! Jag pratar med Anita. Trivs du fissa? Jag trivs grymt bra faktiskt. Du är riktigt duktig. Sofie tog dig i nacken igår så när jag var kul. Mycket bra. Ja. Du betalar väl mycket. Han har bara en sak som kan vara. Jag tror det här inte kan vara precis. Thank you.
parlamentsmöte nu. Till att se. Åh, oh, vad han är. Man läser på ögon. Han är snart ska ta väg. Ska vi vara kvar här? Thank you.
försvann en bärsäck. Kolla på korven. Thank you.
Service judge Gavin Smith from England.
on court number two, we have quarterfinal men's double, Michael Fuchs, Oliver Root from Germany versus Adam Kvalina, Michael Logos from Poland, and umpire Christian Johannesen, Denmark, and service judge Åsa Sahlberg from Sweden. Court number two. Thank you.